Nu sitter jag här på den nya badplatsen vid Spegeldammen vid Osbysjön och blickar ut över vattnet så grant. Här kan man sitta i skuggan under björken och ha det svalt en varm sommardag. Eller kan du sola på stranden för att sen ta ett dopp i Osbysjön. Och nu är vi här vid Vesljungasjön med en av kommunens bästa stränder. Vesljungasjön är väldigt barnvänlig eftersom att den är så långgrund. Välkommen till Hjärtasjön i Lönsboda. Här är perfekt att bada, men också alldeles perfekt för att göra bomben. Ah! Oh! Gud vad kallt!